Åh, hej! Alltså jag rullar köttbullar till julbordet i december på Värmdö Golfrestaurang. Den nya restaurangen på Värmdö Golf & Country Club. Kommer bli lokalt röpta delikatesser, ett riktigt smaskigt gott bord och allt annat sånt där som man kan önska sig. Köttbullar, prinskorv, Janssons. Se till att boka julbord på Värmdö Golfrestaurang. Den nya restaurangen på Värmdö Golf & Country Club. Välkomna!